Klart. Ett. Två. Kör. Då är vi iväg i VFMans andra avdelning, nummer ett Hudson Boko. Boll i ledningen ensam på första volten där bakom från tillägg nummer tre Crossfire Simoni som kommer fram i rygg på ledaren som tredje följer fyra Herzog Greenwood. Sedan som fjärde häst nummer fem Dynamite Cookie, det är stor lucka till femte häst. Diskvalificerad nummer två Domingo Frey André Eklund. Lucka då till femte hästen nummer sex Jeppas Klipper följd av sju Roche Ideal. Allra sist åtta Blue Mustache. 500 meter på ledande Hudson Boko efter kilometertiden 22,5. Nummer ett Hudson Boko har två varv kvar följd av tre Crossfire Simoni, fyra Herzog Greenwood sedan som fjärde nummer fem Dynamite Cookie. På innerspår som femma följer sex Jeppas Klipper följd där bakom av sju års ideal åtta Blue Mustache. Samtliga uppradade på ett led när vi går ur den andra svängen. Ledande Hudson Boko, Johnny Takte närmar sig 1000 meters passeringen följd av trea Crossfire Simoni i rygg. Som tredje nummer fyra Herzog Greenwood varvet på kilometertiden 20,5. Ut först i andra spår då en bit ner nummer 6 Jeppas Klipper får med sig som tvåa i andra spår 7 års ideal. Sist invändigt har vi nummer 5 Dynamite Cookie och sist i andra spår nummer 8 Blue Mustache. Drygt 1300 meter kvar med nummer 1 Hudson Boko i ledningen. Fortsatt framåt först i andra spår 6 Jeppas Klipper. Två utvändigt sju års ideal, tredje utvändigt åtta Blue Mustache. Ledande Hudson Boko till 1500 meter på 19,4. Går ut på slutrundan med nummer sex Jeppas Klipper i närkontakt utvändigt. Ryggledaren har tre Crossfire Simoni, andra utvändigt nummer sju års ideal. Tredje invändigt för fyra Herzog Greenwood, tredje utvändigt åtta Blue Mustache. Sist invändigt fem Dynamite Cookie. Det är längdens ledning där framme för ett Hudson Boko när vi ska ut på den sista bort i långsidan. Mindre än 800 meter kvar. Snett utvändigt om ledaren nummer 6 Jeppas Klipper i rygg på ledaren 3 Crossfire Simoni. Andra utvändigt har 7 års ideal. Tredje invändigt 4 Herzog Greenwood och tredje utvändigt 8 Blue Mustache. Två varv gick på 18,5. Ledande ett Hudson Boko in i slutsvängen har 500 meter kvar. Leder med sex Jeppas Klipper på utsidan. Då attackerar åtta Blue Mustache i tredje spår. Går bra där ute i tredje spår. Tar sig snabbt fram till tätduon. Här kommer nummer åtta Blue Mustache snabbt i tredje spår. När vi strax kommer in för upplopp. Bäst fart har åtta Blue Mustache som ser ut att ha grepp redan här med 200 meter kvar. Grepp för åtta Blue Mustache som lämnar de övriga. Längre utspurtar sju Roche Ideal, kanske mot andra platsen, men ingen kommer att röra Konrad Lugauer och hans åtta Blue Mustache. Across the street, turning to a mirage from disbelief. Should break the delusion, would you mind? 1,000 made up problems are waste of time. Stage elude, all we could. Betray ruling and make it nude. Light the mood, find the rule, call it true.
Resultatlopp 3, V5 2, JAB-loppet. Här segrad nummer 8, Blue Mustache, Konrad Lugauer. Tvåa blev nummer 3, Crossfire, Simone Bo Falsig. Tre, nummer 7, Roche Ideal, Kristoffer Eriksson. Ordningsföljd 8, 3, 7. Segrande Blue Mustache är uppfödd av Ulf Gunnarsson tillsammans med Kent Andersson. Det är Ulf Gunnarsson från Gullabo som äger och Konrad Lugauer, Jägersro, tränar och kör. Och välsa kretsen kring Blue Mustache. Hjärtligt välkomna till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Varsågoda. Maybe I'll find you where all the black is white. Maybe I'll take you where we are undefined. Maybe I'm muttering, but I'm not afraid. Maybe I'll save myself where it all began. The yellow hole. Give it up. Konrad Lugauer, han visar upp Blue Mustache i strålande författning. Femte segern i åttonde starten. Gratulerar. Tack så mycket. Grattis. Tack. Vad tänkte du när den här kom till stallet? En utmaning. Så på vilket sätt var det en utmaning? Det är varje gång en utmaning, för att det är inte så lätt att att bygga dem upp till en vinnare när de är unga. Och som sagt, det är utmaning varenda gång. Nu har han vunnit 5 lopp av 8 möjliga. Ja, nej, det är jättebra helt enkelt. Alltså det talar för hästens kvalitet. Vad har han för kvalitet då? För han ser ju från sidan så ser det ju han ju väldigt komplett ut. Ja, det har jag sagt det mesta. Han har det mesta. Han har snabba ben. Sen har han också tillräckligt mycket styrka och sen har han också den karaktär som en vinnare behöver, så det passar alltihop. Vilken karaktär har en vinnare? Som tar sig ut, travar när det gäller och löser vissa problem själv, så det kollar jag på karaktär. Hur såg du på dagens förutsättningar? Du visste ju vad du anmälde till givetvis, men 2-6 och stod tillägg. Ja, ärligt talat, det var lite frågetecken för att han har inte tävlat över 2-6, han var han i början av sin karriär lite nervig i starten. Men det var en sympatisk lopp för att 2-6 är rätt så långt inledning oftast, och det tyckte jag det var en bra idé till första starten för honom. Hur fortsätter du med hans framtida matchning? Ja, får vi se. Han kan starta på nu, och om han kommer upp i E75-nivå så kan man också fortsätta där. Men då behöver mitt ett start till tyvärr. Grattis detta. Tack. Konrad Lugauer, Blue Mustache. Press speed for born. No matter chat, confuse me with some. Like cause me have 22 in a me some. Then I feel so forget the next stars a fool. Anytime you're ready, pull out with his card. See what does he spread it out, but from the guy. My style is the bomb, the bomb, the dang, the dang, diggy, diggy. The room one up here with the bomb, the dang, the dang, diggy, diggy. My style is the bomb, the bomb, the dang, the dang. Segreflering, lopp 3, V5 2, JAB-loppet, och här kommer vinnaren nummer 8, Blue Mustache, ägd av Ulf Gunnarsson Gullabo, tränad och körd av Konrad Lugauer.
Me press jigger, me no press people button. No bother chat, come face me with something.